Ja, vi är fortfarande på Westernhaus Saiby. Och nu ska de gärna ha lite kompisträning ihop. Flera stycken är så. Flera två. Gick ju bra att gå över bron där. Gå på led är kanske lättare. En sån hästledarkurs. Alla ska vi gå över bron. Ska vi nöja oss med den vinsten eller vill du köra mer? Nej, jag tycker att du nu. Jag tror vi nu gör det. Ja. Det är bra. Det var lite bra. Nu har vi... Se, vi går ifrån lite där. Det är en liten presenning där som de går över. Går de och nosar lite på leksakerna. Nu sparkar hon boll med leksakerna. Det är ett litet sånt. Oj. Det är som ett vattenhinder där ungefär, fast det ligger platt på marken. Går de emellan bommarna lite. Ska de backa lite mellan bommarna. Kan du nog backa i vinkel. Det blev inte så bra. Ja, de lär sig förr eller senare. Hej då.